Nu ska vi direkt ner till Öland och Lelle Modig. Välkomna tillbaka till Vannborga gård på Öland, där Mitt kök Sverigeresan fortsätter den här veckan. Och vi gör äppelpaj och lite annat smått och gott här, Karin. Det luktar gott, va? Ja, det luktar urgott. Vad är det du gör för något nu? Berätta för tittarna. Jag gör en fyllning till en äppelpaj. Då har jag smör och massor med malen kanel i botten här, så det luktar juligt. Och sen har jag lite olika sorters äpplen. Det här jag har skalat hälften och sen har jag behållit hälften med skal på. För det här skalet var jättegott. Jag har en sort som heter Red Summer. Som har ett jättegott skal. Och så har det fin färg också. Det går jag verkligen. Ja. Ja, det är mycket med äpplen här. Det är kungliga äpplen vi gör allting på här idag. Ni ser några av de här framme. De kommer från Soliden här på Öland. Så det är lite extra piff på det hela. Vi är alltså på Vannborga gård, en av landets ungefär 15 vingårdar. Och det är makarna Ingrid och Gunnar Dahlberg här som driver den här gården. Och de gör både vin och sprit och lite allt möjligt smått och gott. Och då undrar jag kanske, Ingrid, hur kommer det sig att ni i det här svenska klimatet och det politiska klimatet kom på tanken att göra vin? Vad säger du, Ingrid? Egentligen så vet jag inte, men vi gillar att dricka vin. Ja, det räckte det, alltså. Ja, det är rätt skäl. Men det var inte bara för husbehov. Nej, utan vi vill utveckla det. Men utmaning och sen blev det ju faktiskt tillåtet när vi kom med i EU. Ja. Så blev vi så småningom ett godkänt vinland. Ja. Ja. Och Gunnar, ni kom alltså igång med er vinproduktion för ungefär 10-12 år sedan satte ni plantorna och för 6 år sedan skördade ni. Ja, 2005 var vår första skörd. Och det är inte klimatet som är det stora problemet här, utan det var ju politiska klimatet som är värre. Ja, att ni inte får sälja från er gård direkt här till turister och så. Får jag ändå fråga, hur er vinskörd har ju lyckats bli ganska bra. Ni har ju faktiskt vunnit priser. Ja, det har vi gjort vid några tillfällen, och i år så hade vi glada nöjet att bli utnämnda till det bästa vita vinet och röda vinet i Sverige. Sveriges bästa vingård faktiskt. Ja, tack. Ja, men det är inte jag som säger, utan det finns bedömare. Men det här med gårdsförsäljningen lite kort, det är ett stora problem att ni inte får sälja direkt från gården till turisterna. Ja, det är det. Det är liksom det som avgör om det här ska bli en näring som har en framtid. Mm. Annars blir det mest en hobbyverksamhet. En dyr hobby? Ja, en ganska dyr hobby. Det är det. Alltså det är svårt att sälja. Alla turister som kommer hit, de kommer liksom, jaha, och sen så, jag skulle vilja köpa en flaska vin. Ja. Och sen, det får du inte. Och utlänningarna kan säga, men jag har pengar. Ja. Men det räcker inte? Nej, det gör det inte. Nej, vi kan inte göra det. Vi kan inte sälja, även om det är liksom sent på lördagkväll. Får jag säga, Gunnar, mitt ändå är att det har gått så bra för er produktion av vin, att ni gör så bra viner, så gick du och tappade synen också. Men stämmer att du har en extra bra doftnäsa? Man försöker. Det hörde jag nämligen. Att ingen näsa är så bra som din. Ja, det vet jag inte, men man försöker ju kompensera det ena sinnet mot det andra. Och försökte utveckla smak och doft lite extra. Så vi får hoppas att det fungerar. Ja, visst. Tack så länge. Och kan du på 15 sekunder ungefär berätta hur långt du har kommit? Jag har gjort fyllning till paj och vill ha en skvätt kalvados. Kalvados ska vi ha, ja. Jag är även äpplekräm. Medan Ingrid serverar kalvados så rundar vi av här. Och det här kalvan är också gjord på kungens äpplen, ska vi säga. Ja, samma äpplen här. Samma. Ja, med det säger vi tack från Vannborga gård. Vi är tillbaka om en liten stund.